Men från och med detta tillfälle så är den här stirrande blicken etablerad i minnet. Och för övrigt ljus blick och vit överläpp, det för knappast tankarna till min klient. Och sedan så, sidan 34 i huvudprotokollet, det här sammanfattande förhören från 29 april till 6 maj, så talas det om stirrande blick, ljus blick, kinknoterna liksom bulliga, vit överläpp och så vidare. Och då är det, nej förlåt mig, i det sammanhanget så säger hon att hon tittar upp från maken som faller ihop på trottoaren, så en man med stirrande blick tittar på den på cirka 10-15 meters avstånd. I 40-årsåldern och 180 cm lång, en intensivt stirrande blick. Smala tunna läppar, ljus platt överläpp, rak panna med raka ögonbryn. Ett rektangulärt och stelt stirrande ansikte. Kraftigt något framskjutet hakparti, markerade kinksidor. Mannen var bred över axlarna, inget stort intryck. Dra upp axlarna, kort halsparti, spänstigt vältränat intryck. Och då hävdar jag följande. Det här är en orealistisk, detaljerad beskrivning som inte stämmer med den ursprungliga. Avståndet, ljusförhållandena och tidigare uppgifter från Lisbeth Palme motsäger riktigheten i de här sista utsagornas detaljer. Det är ett övertydligt exempel på att minnesbilder byggs på. Den stirrande blicken har blivit intensivt stirrande. Ansiktet har blivit rektangulärt från tidigare rundare och fylligare. Och dessutom stelt stirrande. Och så ser hon om mannen gör ett spänstigt och vältränat intryck. Och hur den påverkan av utsagorna går till, det kan man inte utreda eftersom förhören inte har bandats. Därefter övergår jag till den här videokonfrontationen hos RÅ den 14 december 88. Vilken förhandsorientering som Lisbeth Palme fått före den konfrontationen? Vad kan hon ha fått reda på? Jo, hon blev underrättad av någon av byråcheferna, Arnblad eller Ribberdahl, någon eller några dagar i förväg. Det framgick av Mårten Palmes vittnesmål att han hade blivit orienterad av Joakim Palme om vad Joakim hade erfarit i massmedia den här dagen. Det var ju så att Aftonbladet Expressen kom ut väldigt tidigt den här dagen. TT hade sändningar på förmiddagen. Joakim har det intrycket att han hade fått uppgifter genom TT. Han kan också ha fått uppgifter genom Aftonbladet Expressen, de här tidningarna som vi gav in, där man talar om den gripnes alkoholism, även sätt att gå, eller alkoholproblem ska jag väl säga. Och jag menar att det är fullständigt möjligt att Lisbeth Palme har fått information genom Joakim om vad den gripne personen var för slags person. I vart fall så framgår det ju av den här promemorian, sidan 35 i huvudprotokollet, avseende den 14/12, som ju inte är upprättad för den 26 januari 1989, att fru Palme säger att det ser man vem som är alkoholist, och det är nummer 8. Men det är inte bara det, säger hon. Det är först talande om alkoholist, men det är nummer 8. Och i sammanhanget så säger jag då att den här konfrontationsgruppen var inte bra. Har ett avvikande utseende från de övriga 11 personerna. Och sen lägger Lisbeth Palme till, hon talar om vedermans ruskiga utseende. Och då menar jag att det här är en utbyggnad av tidigare utsagor från Lisbeth Palme. Hon nämner också att hon tyckte att nummer 9 och 11 hade drag som passade in på hennes beskrivning. Och man ska då notera
att sekvensen med nummer 9 och 11 spelades upp bara en gång. Däremot spelades 8 upp ytterligare en gång. Och jag vill hävda att Lisbeth Palmes uppfattning har rubbats så tillvida att inpräntningen av 8:ans bild ytterligare förstärkts. Hon har fått se flera gånger på nummer 8. Hon har förstärkts i sin uppfattning. Och därefter så ska jag övergå till den utomordentligt allvarliga anmärkningen att jag inte fick närvara vid konfrontationen den 14/12 och att bandspelare inte tilläts. Det här var ju utan tvekan den viktigaste utredningsåtgärden i hela det här målet. Definitivt. Det finns ingen försvar för Lisbeth Palmes ståndpunkt här vid. Att känna sig störd av massmedia och att hennes röst inte skulle få komma ut, det är ju platt ingenting i förhållande till att en person var gripen misstänkt för mord. Det var självklart att försvararen skulle vara närvarande för att se hennes reaktioner, höra frågor och svar, få möjlighet att ställa frågor. Hennes självtillräcklighet, obändiga krav och vilja och brist på respekt för gängse praxis i ett mål som det här, det diskvalificerar henne som bevisning i det här målet. Jag påstår det. Att åklagarna först och sedan domstolen till stor del gått med på hennes krav gör inte saken bättre. Jag menar att Lisbeth Palme utgör en fara för rättssäkerheten i det här målet. Och det är typiskt för henne att hon vägrar här när hon hördes här i rätten. Hon vägrar att titta på videofilmen. Jag ville det. Därför att hon skulle få titta på de här andra figuranterna också. Hon vägrar definitivt. Det är signifikant för Lisbeth Palmes inställning i det här målet. Sen efter konfrontationen den 14/12 så kom det inget protokoll med till handa. Som jag sa förut, först den 26/1/89 så blev ett protokoll uppsatt från den här första konfrontationen. Och såväl jag själv som rätten krävde, och jag tror också åklagare Helin, krävde att Lisbeth Palme skulle höras ordentligt. Det fanns ju överhuvudtaget inget protokoll förrän den 26/1, vilket jag fick för övrigt den 30/31 i första. Det måste ju finnas ett protokoll för att en person ska sitta häktad på det här sättet. Och så äntligen då så hölls det här förhöret den 26/1 med henne. Och även den gången utan att jag var närvarande, band fick inte förekomma. Jag hade uttryckligen begärt att få närvara. Och jag tror mig veta att även åklagare Helin hade bett att få närvara. Men se, det var nej. Det gick inte alls. Den här gången så fick hon se videofilmen. Och då bara nummer 8. Och även det i fryst bild. Inga andra figuranter. Och jag är naturligtvis kritisk emot att inte hela videofilmen visades även vid det tillfället. Hon begärde att få se nummer 8 och då fick hon förstås sin vilja fram. Och efter den här sista frysta bilden av nummer 8, 26/1, så är naturligtvis Lisbeth Palme helt fixerad vid nummer 8. Hennes utpekande i rättssalen är självklart. Man kan säga, det är så att redan i med den här så att säga hemliga visningen den 14 december så är hon sen förbrukad som bevisning i det här målet. Hon är det. Och när det gäller förhöret den 26/1 så antyder hon här i rätten, det är sidan 41 i utskriften, att hon på eget initiativ begärt ett nytt sammanträffande. Jag tror inte ett dugg på den uppgiften. Det var jag och rätten, även chefsåklagare Olin, som ville att ett nytt förhör skulle äga rum. Sen övergår jag till ytterligare uppgifter från hennes sida. Hon pratar om i Tullegatan här om barnens smällare. Det är ett säreget uttryck. Är det så att man skjuter med en kraftig revolver så låter det som kanonskott.
Hon har varit osäker på avståndet mellan henne och den här tänkta gärningsmannen i det första skedet. Hon nämnde, som jag sa förut, tidigare förhör 10-15 meter. I rätten säger hon 5-7 meter. Hon vill inte svara ytterligare på den här frågan när jag återkommer till det, utan hon hänvisar till att det går bra att göra mätning på platsen. Men det är ju hennes uppgifter man vill ha. Hon har inte sett gärningsmannen ha någonting i händerna. Och det här är naturligtvis oerhört viktigt att komma ihåg. Lisbeth Palme, som själv menar att hon hade mycket skärpt uppmärksamhet, hon måste ha sett om den här personen hade något vapen i händerna. Men det har hon inte sett. Sen så tror hon att hon har sett en person borta vid barackerna med stirrande blick, som hon utgår ifrån är gärningsmannen. Avståndet dit är 50-75 meter. Och jag påstår att det är fullkomligt otroligt att man ska kunna göra en sån iakttagelse, det här med stirrande blick på det avståndet. Dessutom var det ju mörkt där borta. Och likaså hennes uppfattning att det skulle ha tagit ett par tre minuter från hennes första iakttagelser till dess att hon ser personen där borta vid Luntmakargatan. Det är, och fortfarande med stirrande blick, det förefaller helt osannolikt. Och när jag frågar henne så säger hon, ja, men det är naturligtvis en orimlig person. Mördaren då stannar kvar ett par minuter nära brottsplatsen. Ja, gentemot det så säger jag, för det första så har Lisbeth Palme naturligtvis inte sett gärningsmannen. Det är det här vittnet i blåa jackan som vi har talat om flera gånger, som har stått där i hörnet Luntmakargatan, Tunnelgatan. Och hennes kvasipsykologiska resonemang, menar jag, det är inte mycket värt. Och hur är det med hennes uttalanden om att göra observationer och särskilja dem från slutsatser? Hon talade om det i sin utsaga. Och då säger jag att vittnespsykologiskt så går det inte att göra så här. Man kan inte helt särskilja faktiska observationer från slutsatser. Det hela blir en sammanblandning. Jag hävdar att Lisbeth Palmes observationsförmåga var nedsatt vid tillfället på grund av chock, hot och rädsla. Ett flertal vittnen har pekat på hennes virrighet, flaxighet, svårighet att få kontakt med, chockartade tillstånd. Bland annat den här sjuksköterskan som kom fram mycket kvickt har ju bedömt henne på det sättet. Jag skulle också ha sagt att det är sannolikt att de här skotten, som fru Lisbeth Palme uppfattade, så skulle ju skotten ha kommit från långt håll. I så fall skulle hon ju inte haft någon anledning att titta närmare på den person som var i närheten, utan att titta längre bort. Sen är det ju viktigt att Lisbeth Palme har sett ytterligare en person här vid brottsplatsen. Hon talar om en person i något beigeaktigt plagg som var avvärjande och försvann. Och vad har den personen haft med det här att göra? Det är angeläget att framhålla att hon har sett ytterligare en person här på platsen. Jo, jag skulle ha tillägg beträffande Lisbeth Palme här och hennes tal om stirrande blick. Och då vill jag erinra om att den här tekniskan i Rom, hon hördes på ett tidigt skede av polisen och gjorde teckningar och så vidare. Och det är, hon har ju också talat om någonting med blicken, den här tekniskan. Och då vill jag erinra om den möjligheten att Lisbeth Palme, speciellt vid samtalet med Holmer den 25 mars 1986, kan ha fått uppgift om stirrande blick emanerande från den här tecknerskan. Sen vill jag i anslutning till Lisbeth Palmes uppgifter ur vittnespsykologisk synvinkel anföra följande. Säkerhet kan växa fram allt eftersom en minnesbild befästes. En överdriven säkerhet kan ofta vara tecken på en underliggande osäkerhet. Man behöver övertyga även sig själv om att man har rätt.
Det finns tecken på sådan överdriven säkerhet i Lisbeth Palmes vittnesmål. Exempelvis då hon upprepade gånger åberopar sin yrkeskunskap som stöd för att hon kunnat göra korrekta och objektiva iakttagelser. Och ur förhöret här inför rätten, sidan 9, så sägs det: jag kanske i detta sammanhang ska säga att jag är yrkesmässigt tränad till observation och att göra faktiska iakttagelser utan att göra analyser i första steget. Jag hade mycket skärpt uppmärksamhet då eftersom jag var mycket hotad. Och då blir kommentaren att den kommentaren tyder snarast på brist på grundläggande perceptionspsykologisk kunskap. Under hot blir vi sämre iakttagare. Känslan av hot påverkar nämligen tolkningen av vad vi ser. Och den onyanserade säkerhet uttalad av en psykolog som demonstreras i slutet av förhöret i sidorna 56-57 antyder också en underliggande osäkerhet som man vill försvara sig emot. Sen ytterligare några uppgifter angående Spinnars. Åklagaren sa i sin plädering att Spinnars hade lämnat varierande uppgifter om tiden för ankomst, allt ifrån 00.15 till 01.00. I själva verket så har Spinnars under förundersökningen lämnat alla möjliga uppgifter om tidpunkten från klockan 23.00 till 01.00. Och i rätten säger han ju att det kan ha varit före klockan 24. Och då erinrar jag också om att när Spinnars vill påstå nykter när han kom hem, så hävdar att vid den tiden tålde han åtskilligt med sprit. Kan mycket, mycket väl vara på det sättet att Spinnars kanske inte märkte något särskilt, men ett faktum är att han hade druckit åtskilligt med sprit. Vad sen angår vapenfrågan, har aldrig haft något vapenintresse. Han är aldrig dömd för olaga vapeninnehav. Det finns inte tillstymmelse till bevisning om att skulle ha haft vapen den här kvällen. Narkotikaleverantören har sagt inför domstolen här att han inte saknat något vapen. Och även om narkotikaleverantören haft trassel med låset i sin lägenhet tidigare, så var så inte fallet den här kvällen. Det fanns inga tecken på inbrott. Och jag menar att åklagarens påstående om hade möjlighet att skaffa vapen den här kvällen, det är ingenting annat än en lös gissning. Och det är för övrigt lika otroligt att det här fönstret till narkotikaleverantörens lägenhet, att det skulle stå öppet här en kall februari kväll. Sen ytterligare något angående motivbilden. Hävdar bestämt att han är socialdemokrat. Han såg upp till Olof Palme, beundrade denne. Och tecken på detta, det är ju hans skrivande i de här kondolensböckerna strax efter mordet. Sparade på löpsedlar. Skaffade foto av Olof Palme. Och jag gör gällande att det har inte förekommit något samhällshat. Den här behandlingsassistenten och före detta flickvännen som hördes inför rätten och deras berättelser ger ingenting. Före detta flickvännen talade om att man hade ju pratat om lite av varje, men det var med svammel. Och när det gäller behandlingsassistenten så vill jag säga det att ha en avog inställning till kriminalvård och kanske andra myndigheter, det är ju inte alls något märkvärdigt när det gäller en person som har suttit inne i många, många år. Och att ta sin sociala situation själv, det ska ju inte han lastas för. Det var liksom ett moment här i behandlingsassistentens uppgifter. Jag menar att det här var mycket tunna vittnesmål. Och det finns ingenting i dem som skulle kunna vara entydigt för en tänkt motivbild. Man har aldrig använt eldvapen i samband med brott.
Efter 1983, när han kom ut då i början av 83, så har brottsligheten tonats ner. Det har inte alls varit så allvarlig, av så allvarlig natur som tidigare. Vid tidigare våldsbrott så har han handlat impulsartat, i trängda lägen, känt sig pressad, känt sig utsatt. Inga planlagda våldsbrott har förekommit. Han har mött sin motpart öga mot öga, aldrig angripit någon person bakifrån. Det stämmer inte med personlighet och livsföring vid den här tiden att han skulle begå ett brott som det här. Drickande, narkotikamissbrukande, förtidspensionär. I det här fallet är det ju frågan om en kall avrättning som definitivt inte passar in på. Tvärtom talar allt för att brottet utförts i organiserad form. Och jag vill erinra om vad jag sa i min sakframställning, nämligen den här uppgiften i från en grupp inom Palmeutredningen i december 87, där man anför att vi anser oss dock ha funnit tecken på att mordet med största sannolikhet utförs i organiserad form under samverkan av flera personer. Det är vidare beklagligt att rätten inte tillåtit att Barrling skulle få höras här i målet. Det hade kunnat belysa möjligheten av alternativa gärningsmän. Och det hade överhuvudtaget kunnat belysa hur mordet kunnat gå till. Alltså på helt annat sätt än det som åklagaren påstår. Kvar står också det faktum att Olof Palme var en synnerligen uppmärksammad och omstridd person. Både i Sverige och utomlands. Många kan ha haft intresse av att få Palme undanröjd. Och den möjligheten kan inte lämnas åt sidan. Och att polisens utredningar i de här hänseendena inte lett till resultat innebär självklart inte att dådet inte kan bottna i och vara organiserat på det sätt som jag nyss antydde. Jag menar att hela åklagarens teori är alltför fantastisk och otrolig. Skulle plötsligt se Palme vid 21-tiden skyndsamt skaffa sig en speciell revolver och dessutom hitta rätt ammunition till vapen. Det här ska man komma ihåg, tycker jag. Varför skulle det komma på att han skulle mörda Palme och vidmakthålla den tanken då i flera timmar? Det framstår som obegripligt. Hans enda ärende det var att skaffa amfetamin på det sätt som han själv har beskrivit. Och den här nyss angivna teorin från åklagarens sida, det innefattar sådana tillfälligheter som inte inträffar i levande livet. Skottet mot Olof Palme, det är ett proffsarbete. Det är alls vapenkunnig. Den använda revolven måste ha gett en mycket kraftig rekyl. Men ingen vittne har sett tecken på sådant. Tyder också på att det är en annan person än. Och sen en utomordentligt viktig sak. Det saknas helt teknisk bevisning i det här målet. Inget mordvapen. Inget fingeravtryck. Inga krutstänk eller liknande materia på. Hans kläder har blivit nogsamt och noggrant undersökta. Ingenting sådant har funnits. Bristen på teknisk bevisning ställer, hävdar jag, extremt höga krav på den muntliga bevisningen. Och sammanfattningsvis så menar jag att beviskravet i det här målet måste ställas utomordentligt högt. Bevisningen ligger enbart på vittnesiakttagelser och den mänskliga iakttagelseförmågan är mycket begränsad. Lisbeth Palmes, hennes målsägande uppgifter, är otillräckliga. Åsells uppgifter å andra sidan är av särskild tyngd. Man måste väga här verkligen på guldvåg. Och det finns, som jag förut berörde, verkligen skäl att tro på vad Åsell har sagt. Och skulle man mot all förmodan finna det utrett att
skett i närheten av Grand, så är i varje fall kopplingen till mordplatsen alldeles för svag. Det går inte att få ihop den. Och i det här speciella målet så ska det ju inte bara vara ställt utom allt rimligt tvivel att den tilltalade är gärningsman. Det får inte finna allra minsta lilla tvivel. Och jag påstår att det finns ett synnerligen stort tvivel. Det är en mängd omständigheter som innebär att man måste vara synnerligen tveksam till frågan om är skyldig. Det får bara inte hända att en oskyldig person blir dömd. Det får inte förekomma, snudda vid tanken på att det skulle kunna bli ett justitiemord. Det är en utomordentlig allvarlig bevisvärdering som domstolen har att göra. Och den kan inte leda fram är skyldig. Det passar inte in. Ja, ordförande, det finns sålunda bara ett enda och kraftfullt yrkande från den här sidan. Och frikännes. Och slutligen så hemställer jag att försatt på fri fot omedelbart. De misstankar som har funnits, och när man nu ska bedöma misstankarna idag, så hävdar jag att de når inte upp till sådan nivå att man kommer fram till sannolika skäl. Det finns en sån mängd frågetecken så att, och därigenom så är som sagt nivån på misstankarna avsevärt sänkta, inte minst genom Algot Åsells uppgifter. Sålunda yrkas att han omedelbart blir försatt på fri fot. Ja, vi är beredda att överlämna mot.